Malin här på Crank It Up sitter här med Marionette som ska spela i Gasklockan snart. Hur känner ni så här inför spelningen? Sjukt peppad. Ja, så jävla peppad. Fast trött. Det har varit en hård kväll igår eller? Ja, alldeles. Det har varit flera. Flera stycken i sig. Dålig planering här. Skulle spela den första gången. Vad har ni för förväntningar då? Vad tror ni kommer bli publikmässigt? Vi tar det nog bara som det kommer liksom. Och bara kör och grejer liksom. Så jag hoppas det kommer mycket folk och... Alltså det närmaste vi har spelat har varit Stockholm och det har varit sådär. Men vi hoppas ju att det finns mycket entusiastiska människor här som gillar oss och fattar vad vi gör. Så vi tror på det bästa. Du är ju ganska ny här. Jajamän. Första livespelningen. Ja. Hur känns det? Det känns sjukt kul. Det ska bli sjukt kul att äntligen få stå och göra allting själv. Med det. Ja. Det ser jag verkligen fram emot. Har du kört någonting innan? Liksom? Har du kört? Jag hade... Ja, jag spelade ett band som heter Eldrimner också. Mm. Demoband. Spelar på Metal Town nu. Okej. Okay. Ja, hur kom du med i bandet då? Hur var det egentligen? Det var ditt fel alltså. Nej, men gamla singeln slutade när han var tvungen att sluta. Så kollade vi lite folk som vi redan visste och sådär. Jag hade aldrig hört talas om det innan. Men så började jag började bara kicka runt på boken och kolla. Och så fastnade jag fan liksom. Jag ringde och jag stod och Nej, jag hade börjat tala om namnet, men jag hade inte hört bandet liksom. Så gick in och lyssnade och liksom bara, wow, fan, det här måste jag testa liksom. Så nu sitter jag här liksom. Det må ju vara sagt, vi testade faktiskt, vi kollade på ett par kvinnliga sångerskor också, ja. Så jag kunde skriva riktigt på det. Jag tänkte att det hade varit jävligt kul och det skulle passa in väldigt bra för oss. Men Alex, han är ju också en tjej. Han ska göra liksom. Vad är ni på gång då? Ja, vi har nya skivan. Kommer, fast vi vet inte när den kommer. Men jag har precis börjat spela in den. Ja. Och det är nästan roligast. Då får du bara lägga hans sång på så att det här ska bli fixat. Mm. Just nu så sitter jag inte nu, men Jimmy sitter och bankar trummor i studion egentligen, men inte just då. Så det är det som händer. Annars känner jag inte så mycket. Jag har inte så mycket spelningar nu, så jag har skrivit nya skivan. Kommer ni ha tid för några livespelningar under tiden eller kommer ni sätta stenar på att spela in klackarna? Vi har ju i oktober har vi England turné. Mm. Vi vill ha det och skivan som är bra. Vad kommer ni göra nu då innan spelningen för att komma igång? Bara tagga mig själv. Det är inget såhär speciellt som ni gör. Vi har en rutin vi alltid kör. Vi kör ju alltid sådana här huddle som alla står i ring och så skriker vi åt varandra. Som att vi gärna kör ett bra gig. Det gör vi efter varje spel. Och då skriker fula grejer till varandra? Bara skriker. Nej, vi bara skriker rent spontant. Det som passar bäst för tillfället. Ja. Det är bra för att få adrenalinet igång liksom. Det är skitnice. Jag kommer igen till Brian Adams också innan. Ska du lyssna på Brian Adams? Det är min stora inspiration. Bara Brian Adams. Ja, men han är bra. Nej, jag hoppas att det går skitbra på spelningen. Tack så jättemycket för intervju. Tack själv.